Ja, hej, jag heter Jan Karlsson. Jag är kontraktsprost och kyrkoherde här i Hultsfreds pastorat. Och vi står framför församlingsgården i Hultsfred. Och vi ser solcellerna som finns på framsidan av församlingsgården. Och vi ser skylten, Hultsfreds församling får kraften uppifrån. Just nu så är det mulet, men vi får ändå en nästan 3 kilowatt direkt från ovan ner i elnätet här och direkt ut i församlingsgården. Vi har i Hultsfreds pastorat i många år jobbat med klimat- och miljöfrågor. Vi har försökt ställa om till hållbara energikällor så långt det går. Vi har grundvattenvärme här, vi har fjärrvärme i kyrkan, vi har bergvärme i våra andra stora kyrkor och vi jobbar hela tiden vidare med den här biten. Alltså vi satte igång sen hösten 07, den 26 maj 2008 så var anläggningen klar och då var vår biskop Martin Lind nere här och invigde vår solcellsanläggning. Och sen dess så har hela tiden strömmen kommit direkt från himlen utan några rörliga delar. Helt 100% förnyelsebar energi. Vi har fått in cirka 37 000 kilowattimmar på de här 3 åren. Och då är det komplement till alla våra andra satsningar med lågenergilampor, hållbar energi och en självklar del i vårt arbete. För att vi tycker det är viktigt att vi som församling och en del av den världsvida kristna kyrkan jobbar för en hållbar energiutveckling. Vi har ansvar för hela skapelsen i alla dess delar. Och kan vi gå före med gott exempel och visa på att man med enkla medel, väldigt enkla medel, ändå kan åstadkomma en hel del om det läggs ihop, så vill vi göra det. Och där är vi alla med på tåget. Alla våra förtroendevalda, alla våra medarbetare är med på tåget att vi jobbar med det här på alla sätt och vis. Det finns inte en Hultsfredsbo som inte känner till våra solceller. Många berättar att de dagligen när de åker förbi här kastar en blick upp mot den här panelen för att se att hur mycket ström kan det bli nu när solen skiner så här mycket eller så här lite.